Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Dryckestravel. Idag tänkte vi dravla lite speciellt om både dryck, men framförallt om ost. Och kombinationen ost och dryck. Ja, absolut. Mm. Så, här har vi Joel, Emanuel och Hagge. Mm. Så häng på! Tänkte vi börja prata lite om ost. Och varför pratar vi om ost idag? Därför att våra kära vänner på Belgoklubben har varit snälla och introducerat ostbricka. Mm. Som passar bra i kombination till deras öl. Ja. Som man får i öllådan. Mm. Ja, och det här är ju då premiärbrickan då, för det är första. Första ostbrickan de har. Som deras specialist eller samarbetspartner Dr. Käse. Mm. Från Schweiz och Sverige. Han är dubbla medborgarskap. Och satte ihop den här med ett antal olika ostar. Mm. Och man får precis som med deras andra olika specialdelar gå in och beställa den här på deras hemsida. Ja, precis. Och så får den här med lite information då. Massa skojsinformation om de olika ostarna. Mm. Och vilka de passar med då? Precis. Dels står det lite information om gården. Mm. Så att man kan se varifrån osten kommer. Och tanken bakom osten. Och även en förklaring vad den passar till. Både de ölen som var med. Men även andra typer av dryck som den kan passa till. Mm. Ska vi visa hur de kommer paketerade också då? Mm. Så smidigt vakuumpackade. Ja. Så det är kommer så här. Det är en specialgjord förpackning som de har med lite kyla så att de kommer väl kylda. Mm. De håller sig när de har gått på posten. Ja. Och idag tänkte vi inte prova alla ostar och vi tänkte inte prova alla öl, men vi tänkte vi skulle ta en liten kombination här. Ja. Ska vi berätta vilka öl vi har här då? Ja, men vi ska köra den här va? Ja, den ska vi köra. Ja. Och jag håller då i rank Triple X Bitter. Och den skulle då passa med Toggenburger var det va? Osten Toggenburger. Ja. Mm. Och vi valde också då deras Malör 8. Mm. Som är en trippel. Den ska också passa till Toggenburger. Men också till den. Och den ska också passa till den där osten. Och vilken är det vi har plockat fram och öppnat? Det är Sankt Bernardus. Lustigt nog så finns ju en öl med samma namn. Men den var inte med. Den var inte med i lådan. Nej. Så det kommer i en annan låda kanske. Men det här kommer bli intressant. Och så nämnde du också att den passade även med. Mm. Så just den här malören passar till två ostar. Mm. Så därför tänkte vi prova då trippen här, malören, med två olika ostar så vi ser, blir det någon skillnad i upplevelsen och smaken. Ja. Och sen så prova då den. Triple X Bitter. Den. Ja. Med Sankt Bernardus. Nej, med Toggenburger. Nej, just det, förlåt. Jag med Toggenburger. Just det. Mm. Just det. Ja. De andra är ju också öppnade som ni såg tidigare och det har med att göra att det funkar väldigt bra att dela om man inte känner att man vill ha all ost själv. Så, om man inte är ett ego och bara roffar åt sig 2 kilo ost. För att du behöver inte jättemycket av de här ostarna för att ha en smakning. Mm. Jag tror att man har räknat att varje ost skulle räcka till någonstans runt 17 portioner. Oj, alltså i smakprov. Mm. Vilket gör att det är väl paketerat och uttänkt. Mm. Ska vi börja med trippen? Malören. Mm. Och så provar vi
Börjar vi med den som du skar upp där? Ja, ja. Men det kan vi göra. Och sen ja. Så tar vi tagen börjar, för den ska vi skära fler av. Så då kan vi se och gå vidare. Men jag tänkte, jag menar, om du skär upp och... Så kan jag kan öppna. Du kan öppna. Ja, så tänkte jag bara berätta lite om osten. För det här är alltså en semihård klosterost är stilen. Och det är ju i samband med att... Med betoning på semi. Ja. Väldigt krämig. Kan vi säga att de här är inte kylskåpskalla, vilket ost inte ska vara heller. Sen har vi fina belg och öglas också. Ja. Frågan är ju då om vi skulle ta... Och för er som är lite extra, vill ha lite extra information om de här, så det finns jättemycket. De här olika häfterna som Belgiklubben har går ju ofta att ladda ner på pdf på deras hemsida. Det här är ju det kloster som ligger väldigt nära Västvleteren. Mm. Så att de har ju bryggt det som är den beryktade Västvleten 12 och gör ju sin egna variant i dagsläget. Mm. Jag är så spänd på det här, för jag tycker det är två av mina riktiga... Många tänker ost och vin. Mm. Men ost och öl fungerar väldigt, väldigt bra ihop också. Nästan bättre faktiskt. För att man kommer som är lite lagrade hårostarna så är det väldigt trevligt. Med en öl, en trippel till exempel. Till de här lite mustigare mögelostarna så rätt med en stout. Ja, den här ölen säger var ju krämig också. Krämig och ska vi hugga in då? Den passar ju väldigt bra ihop. Men nästan lite samma krämighet i ölen som i osten. Ja, det har varit en väldigt len smak tycker jag. De binder sig nästan samman i otroligt bra. Ja, jag måste säga första intrycket är väldigt bra avvägt. Absolut. Man märker att han vet vad han pratar om. Ja. Nej, det var ingen som tog över handen. Bägge fick spelrum. Och det som ska bli så roligt just att vi kommer prova en ost till med samma öl. Just för att då blir det ju... Ja, men... En annan upplevelse, kanske. Jo. Ja, den här luktar lite mer lagrad. Nu är det alltså Toggenburger som vi... Ja, vi kan ju ta och kolla vad det är. Toggenburger oss in på. Toggenburger... Du tar en bit först och bara smaka på osten. En opastöriserad hård alpost. Det är alltså också en schweizisk ost. Mm-hmm. Så att det är inte bara belgiska ostar. Det finns faktiskt både svenska, belgiska och även en schweizisk ost i just det här premiärbrickan. Ofta så kan ni också träffa på Dr. Käse på olika mässor i närheten av Belgoklubben. Förutsatt att det blir någon mässa. Skönt med de här saltkristallerna i osten också. Ger lite krisp. Men det har varit ett riktigt lyft på det här. Ja, den här var ju mera smak på osten. Så, men det är fortfarande inte så att ölen blir överkörd. Mer som en smakbrytare.
otroligt häftigt att de, det blir väldigt skilda smakbilder i tillsammans, fast väldigt, väldigt olika, fast väldigt goda båda två. Ja. Kul att se vad de gör med ölen. Ja. Ölen ändrar i karaktär. När du får mera sälta i osten så förhöjer du ju den smaken. Ja, men det här var intressant. Det här var intressant. Ja. För om jag sa smaken var det ju helt annorlunda. Mm. Vilka bäbesklunkar du tar. Ja, men jag... men jag var så fascinerad, men... Just med den här så tog jag sista biten, så fyllde jag munnen med och så lät jag ligga kvar en stund. Vart din smakres i munnen? Mm. Sista biten ost tog jag, så nästan drog den upp mot gommen och liksom smuga sönder den. Ja. Då använder gomseglet som ett rivjärn. Ja. Ja, men jag tycker det här har de verkligen lyckats med, och det ska bli roligt att se om det blir fler lådor, för premiärlådan är ju ett namn som gör att man hoppas på framtida. Ja, de har döpt premiärlådan, men dessutom står det ju bricka nummer ett här uppe. Så att det är lite halvt löfte om att det kanske kommer en två i alla fall. Vi får ju hoppas. Mm. Det är kul att få vara med på nummer ett liksom. Ja, vi missar ju nummer ett utav de här. Men vi har tappert handlat på oss resten. Jag tagit igen någon gammal låda också, har gjort som jag missade, som jag kunde köpa någon lådreserv någon gång som de hade, eller någon jordgransplundring och sådär. Ja, men det här är ju nummer 28. Det har varit ett par lådor. Ja. På trevliga kvällar. Mycket öl har ju runnit genom levern. Ja. Men ska vi ta och... Ja, ska jag ta kapitel. Kan vi skära lite mer tåg? Ska du berätta om den här då, medan han skär ost och så kan jag på den här. Mm. Eller har du gått igenom allting? För karvar en bit. För var det inte någonting med ölen och osten eller? Det kan jag förklara lite på den här, just eftersom att den här toggen börjar som vi ska prova igen då, tillsammans med bitten. Så står det ju, nu tar jag inte och läser hela, för att jag tänker att lite får de gå in och läsa själva, men ja. Det är inte en bokcirkel man är på. Nej, men osten smälter vid en låg temperatur och gör sig därför utmärkt i det varma köket. I ostfondy... Det kan jag tänka mig. Fondy på Tågenborg måste ju vara sagolik. Och även smält över en smörgås med trattkantareller. Skär den gärna i långa stavar och doppa i senap, eller låt den få umgås med en belgisk blond lik Triple X Bitter eller Malheur 8 från vårlådan. Så att här får man då... Vilken slump! Ja! Men just de råkade följa med. Ja. Den har också vunnit priser, den här osten. Så det finns... vunnit guldmedalj i bland annat The World Cheese Awards. Asså! Mm. Mm. Är det en mässa man kan besöka och frossa i ost? Det skulle jag tippa på. Ja, det finns mycket matnyttigt och man kan lätt fastna i de här ibland. Ja. Så, man kan ha ett helt bibliotek med bara sådana här sitta och bläddra igenom. Så har man inget bättre att läsa, så veckans boktips. Det går över fort alltså. Mm. Och så kan man gå in på ölen sen. Alltså ölen i sig, det har lite så här grästoner. Mm. Ja. Ja, jag tyckte nog Malören passade bättre. Jag tycker nästan att här känner man ju nästan eftersmaken av osten fortfarande. Mm. Och då först, då man, liksom, man ska nästan ha eftersmaken bara av osten. Och sen känna hur ölen kommer in och börjar ta över lite grann. Då först, det var en annan upplevelse
Jag håller med om att malören passade sig lite bättre eller var, för, i min smak. Ja, bättre balanserat. Den här tog nästan över lite grann. Dödade ostsmaken i munnen. Mm, ja, jag är lite kluven. Alltså det är gott att äta osten efter man har tagit en klunk öl. Ja. Men det är inte lika gott att ta en klunk öl efter man har ätit osten. Det är gott att ta en bit ost. Jo, men det här är en envägsvänskap, känner jag. Ja. Ölen i sig. Ge mig en liten bit av den där krämiga. Får bara jämföra. Jag skulle vilja prova den krämiga med. Ja, då får du ge en bit av salig på den. Ja. Kan vi prova. Men jag håller inte med om att ölen tog över. Jag tyckte att osten tog över. Ölsmaken försvann väldigt fort, tyckte jag. En fantastisk ost där. Ja. Den här är riktigt krämig fin. Den här på en hamburgare. Åh. Den bara smälter såhär. Men jag skulle nog säga att den passar nästan. Ja, jag skulle säga det, jag tycker det är inte jättemycket smak i osten. Men jag tror att den har en bra smälthet. Ungefär som en cheddar. Kommer man bara smälta och rinna det här, ner över. Det här tycker inte jag på så. Nej. Det är de inte riktigt mycket. Nej. Ja, den är lite för kraftig i XXX-bitten. Mm. Men jag tyckte i alla fall att osten tog över mot bitten. Med malören så tyckte den gifte sig väldigt bra. Mm. Men ni tyckte att ölen tog över osten. Men jag tycker tvärtom. Jag tycker att osten tog över smaken från ölen. Jag tyckte bitten var lite för bitter helt enkelt. För väldigt alltså, hyfsat tama, milda smaken på osten. Ja. Jag tror vi gör så här att vi kollar om vi har någon mer intervju från kryssningen. Och sen låter vi dem som lyssnar här och tittar gå över till det. Så tror jag vi provar lite mer ost och resonera vidare. För jag tror vi kommer behöva sitta här och prova en hel del ost och surra och dravla. Mm. Så kommer det bli. Ja. Så vi får tacka för oss och tack för att ni tittar in. Och träffar ni på och får möjlighet så gör en ost- och ölprovning. Mm. Och klicka gilla och prenumerera och dela av videon. Ja, sprid budskapet. Ja. Evangeliet. Ja. Ja. Så ja. Skål och tack. Skål och tack. Ja, skål och tack. Jens, här. Ja, tack. Hej. Välkommen. Tackar. Känd ifrån Lingo. Nej, jag har varit med i Lingo en gång. Men Belgoklubben, pressklubben, men hela mitt liv är ju en mission att få svenskar att dricka belgisk öl. Hur jag gör det och i vilka medier, det skiter för att bara svenskar får upp ögonen för belgisk öl. Hur kom du in själv på belgisk öl? Ja, alltså det var en slump som så mycket annat. Jag hade slut på studiemedel och blev efter att ha gjort några vänder på posten och SL i Stockholm, så var det en kompis som frågade om jag ville börja jobba på en bar som han jobbade på, som vi också hade besökt väldigt mycket, så att, eftersom han började jobba där. Och innan det visade sig vara en belgisk ölbar som då hette Hörnan Kök och Belgobar, som numera heter Belgobar. Och då, eftersom vi då hade gått igenom det sortimentet de hade på den tiden, vilket var någonstans mellan 50 och 70 olika belgare, så det var liksom min väg in som anställd på det här. Och efter, eller ganska snart insåg jag att det här stället, det kommer ju komma folk som kan mer än mig, och jag gillar inte den idén, så då började jag läsa på och plugga lite, och det ena födde det andra, och nu sitter jag här liksom 18-19 år senare och har gjort 49 resor till Belgien, och det är inte jättemånga som kan slå fingrarna när jag är belgisk. Nej.
Nu ska man säga, du är en belgofil av rang. Ja, det hoppas jag. Jag väntar bara på den här. De har ju ett sällskap som dubbar folk till riddare. Och jag bara väntar på min inbjudan. Men den har inte kommit än. Vi har sagt att vi tror att du någonstans föddes med kepsen. Och ja. Det är väldigt intresse redan från start. Men... Kepsen kan jag ju berätta, den kom också in inte riktigt från början, utan det insåg jag efter kanske någonstans mellan min femte och tionde resa att jag presenterade mig hela tiden. Det var ganska tröttsamt liksom, eller inte tröttsamt, men det var lite så här, det kändes lite fånigt. Ja men hej, hej. Och då kanske, möjligen att vi har sett så, och då stod jag och tänkte att ja, vi har träffats tre gånger innan liksom. Men då, på den tiden fanns det en britt som kallas för Podge, Chris Pollard, och jag tror, ja, det här är bara mina spekulationer, men jag tror att han hade kanske samma problem när han började missionera belgisk öl i Storbritannien. För han var ganska kort och inte så. Men han hade så här gigantiska sjok av Hawaii-skjortor. Så han var liksom känd, det var mannen med Hawaii-skjortorna. Och någon gång under de här resorna så var det någon som påpekade, för då hade jag just en smula på mig. Men du vet, jag känner en kepsen men inte det som är under. Då tänkte jag, ska det här bli min identitet? Och sen dess tror jag har haft keps på mig varenda resan jag har gjort till Belgien. Och annars också. Det finns ju otroligt många olika ölstilar i Belgien. Absolut. Och otroligt många fantastiska. När du kommer till att du ska dricka en belgisk öl generellt, vilken är din to-go-to-öl? Öl eller stil? Eller ja, men stil. Ja. Stil, alltså jag är trippeltorsk, brukar jag säga. Alltså jag, det är tripplar. Ljusa, kraftiga, smakrika. Och jag menar, själva stilen är ju sprungen ur klosterväsendet. Men och föddes någonstans på 30-talet, sägs det. Men där är jag ju... jag tycker det är så gott. Jag tycker det är så gott. Så är jag tvungen att välja. Och är jag tvungen att ta en, som vi säger på... Nu blir det min småländska lite öde-ö-öl. Då är det nog... men jag tror det blir Västmanlands trippel. Men om vi tittar på en helt annan sak då. Det går lite ifrån ämnet. Nu har vi pratat ölstil här. Just kryssningen, hur upplever du just att åka dig andra året nu med kryssningen? Hur känner du med att ha det som ett koncept med att man åker kryssning? Alla medier och nya grepp för att få svenskar att dricka mer belgare är jag öppen för. Och jag tycker det här är väl ett helt otroligt roligt sätt. Jag menar, jag och många med mig tror jag är lite fördomsfulla mot just kryssningar. Men det är, man tror att det mest är svensexer och jävla monsterfylla. Men jag menar, ni var här igår, jag var här igår, vi är här nu. Det är lugnt, det är väldigt lugnt. Och det kommer vara mer folk, men det kommer inte vara speciellt mycket mer fylla. Utan det är ett ganska sunt sätt att möta... alltså man är ju smakintresserad om man åker på sådana här grejer. Och då, fyllan är ju sekundär och ibland känns den nästan onödig liksom. Ovolontär. Det kommer hända utanför mässan. Ja. Ja, det är möjligt, men jag menar, här är det ändå, där inne är det hur, alltså på mässområdet är det ju hur städat som helst. Men jag tycker inte jag upplever, och om jag får skvallra lite så förra året åtminstone så sa ju även personalen på båten, som då är van att möta alla typer av deltagare, att de tyckte också att
det var ju faktiskt generellt mycket lugnare med den typen av beteende än kanske en annan typ av rysmus. Fest kanske. Ja, men också att jag menar, det är inte så att vi höll ju inte i er öl där inne, utan man får ju smakprover och det alltså yrsla kommer ju oavsett du vill eller inte, men den kommer mycket mer försiktigt tror jag. Du provar ju fler sorter. Du provar inte, det är inte en mängd som du häller i det på det sättet. Men hur kom du själv i kontakt med Välklubben och hela den processen? Ja, det var ju tvärtom att de kontaktade mig. Alltså, ja. Det är ju då de här Björn och Henrik som Henrik. Leder. Henrik i tidigare intervju. Ja. Som, alltså de jobbade med CD-skivor och det kanske han sa då, men de insåg att den här marknaden är på väg att dö. Vad ska vi göra nu? Och i samma veva så slog det dem att det fanns på den tiden i alla fall några sådana här vinboxar som skickades hem till folk, och det var helt lagligt, och de undrade varför finns det inte en ölbox. De hade stött på det här med belgisk öl och förstod att det fanns en ganska härlig bredd på den hela, så att det var en ganska tacksam ölkultur att jobba med, eller Öland att jobba med, och så hittade de mig antagligen via min blogg eller någonting och tog kontakt med mig. Och jag var sjukt skeptisk som vanligt. Och jag hade också alltså den här tanken hade slagit mig med. Men när jag hade hört mig för så var det väldigt svårt och mycket ord, mycket lagar och mycket regler och det är blöttan blä. Så att jag hade ju lagt det på is. Så det var ju det första jag sa när jag fick höra det här, att ja, men jag har också tänkt på det där att, och jag tror inte att det går. Men då tittade, det var Björn som var där då och pratade med mig, och han tittade mig i ansiktet och sa att ja, men vi har också tittat på det och vi tror att det går. Och sen på 2 månader så hann vi få ut vår första låda, vilket var helt fantastiskt. Det här som då jag hade fått höra var omöjligt. Och en av de saker som kännetecknar Bellklubben är ju också de här fantastiskt målande beskrivningarna. Halva grejen är naturligtvis massor av fantastisk belgisk öl. Men nu också att få höra hur den presenteras i den lilla... lilla fonden. Ja. Vad roligt. Ja, tack, vad glad jag blir. Ja, det är ju jag som knackar ihop de där små texterna. Och i början ska det väl erkännas, då var de väl lite mer informativa och lite mer... ja, tråkiga kan man säga. Alltså de var ganska så här berättande. Torra, rena. Ja, så, fakta. Mycket. Ja. Och så var det väl någon gång jag råkade svänga till det. Och då tyckte Henrik att det där... kör med på den stilen. Så då braskade jag väl på och blev någon självutnämnd ölpoet där. Och efter det så har jag inte fått ändra tillbaka igen, utan nu vill de ha den. Och jag kan tycka det är helt okej, för att jag insåg den där informationen som jag plitade ner i början, den kan man ju faktiskt hitta då. Men däremot är det svårt att hitta känslan, hitta Vad är det som kommer? Vad är det som möter mig? Inte i former av smaker och humle sorter. Sen är det också en del i tillsammans med recepten som finns. Så ja. Kan man ändå förstå, för då kan man också tänka sig om man ska laga någonting annat. Ja. Att man kan förstå känslan av att ja, men okej, det är den här typen av öl som jag kan använda i receptet, även om det inte är exakt den som är i receptet, men man får ändå en känsla, och skapar ju en inspiration i alla fall. Kul, för det är precis det som är tanken. Så självklart använder jag ju den ölen som är i lådan för att men hela tanken går ju att ja. Har ni inte den ölen så ta en liknande. Men så att det är ju såklart så. Men lite så gör du även i din blogg. Ja, så mycket jag kan. Du tipsar ju om vissa sorter och så säger du att kan inte eller hinner inte få tag på, så finns det alltid ett alternativ. Men, ja.
Jo, men återigen, det handlar ju bara om att sprida. Och jag menar, jag vill inte låsa in mig. Jag menar, jag skulle ju kunna vara trogen pressklubben och bara säga att pressklubben är bäst. Jag skulle kunna vara trogen belgoklubben och säga att ja, men det är bara det här. Men jag vill ju inte snöa in på det. Och det hoppas jag mina kollegor har att de låter mig hållas med den konstnärliga friheten, för jag vill ju verkligen så här sprida Belgien, och som sagt, hur jag gör det, det skiter jag i, för att jag vill att alla ska göra det. Men även en rätt så bra summering. Här sitter vi med Jens som sprider Belgien.